Jag ska prova det. Nu dödade den. Nu dödade den! Jolla! Ah! Jag slår bort mig! Jag är naken! Ah! Då god afton, gott folk, gott och välkommen till en ny alldeles sprudlande video på min kanal. Jag heter Tomo och nu fortsätter vi med Conan Exiles. Och jag är ute och hugger lite ved så här på morgonkvisten. För det är nämligen så här, jag har stått en liten stund och samlat ihop lite resurser. Jag har 100 sten just nu, ja. 109 sten har jag faktiskt. Sen har vi en 200 wood sammanlagt. Och detta har jag gjort för att vi ska kunna börja bygga på våran bas. I förra avsnittet så frågade jag er vad jag borde göra härnäst. Vad jag borde bygga, vart jag borde bygga min bas och så vidare. Och det var många som tyckte jag skulle bygga vid ett berg. Och jag har två alternativ nu. Två alternativ som jag funderar på. Egentligen tre. Där borta har vi två stycken. Ni ser där. Ska vi se. Där borta. Till höger om statyn. Vi har även där jag pekar med yxan just nu. Och där har vi en topp. Också en liten topp. Liten topp. En väldigt hög topp. Så min fråga, eller min fundering är. Vart ska jag sätta igång och bygga min bas? Jag vill ju inte bli attackerad utav alligatorer här i närheten. Jag tror vi skiter i den där. Det ser läskigt att gå ut dit. Men däremot, där har vi någonting vi skulle kunna jobba med. Vi glider dit. Vi glider dit lite fisk i vatten. Och ser om det är byggbart där eller ej. Det är också viktigt att vi har... Oopsie daisy. Det är viktigt att vi har resurser. Gott om resurser runt om. Så vi inte behöver springa så långt för att hämta resurserna vi bygger. Men här tycker jag faktiskt att det ser ganska okej ut. Det finns mycket sten här runt omkring ligger. Mycket träd, mycket buskar. Här borta var jättemycket träd också. Vet ni vad? Det här får bli mitt hem. Jag tänkte så här. Jag ska bygga runt... Åh, nej. De kommer till mig. Fan. Tänk att jag ska bygga runt hela det här. Stenen. Och då måste vi kanske förgöra den här lilla byn här. Jag springer ner i vattnet. Jag hoppas att de inte kan simma. Han springer och attackerar det där monstret istället. Ja, det får han jättegärna göra. Inte mig emot. Frågan är om vi ska börja bygga här. Här var det ju ganska lugnt och fint alltså. Vi ska börja med sån här foundation ska vi göra. Och det kräver 50 sten och 5 wood. Det krävs inte lika mycket. Det är mest sten alltså. Så vi craftar väl en. Om vi börjar på den här sidan då och bygger helt enkelt. Ska vi se. Börja bygga nära. Vi behöver fundera lite först. Jag vill ta mig upp på toppen på berget. Det är mitt mål. Så vi ska bygga trappor upp nästan. Om det går. Men jag såg att man kunde ha trappor. Så det borde gå. Jo, vi gör så här. Vi börjar här. Här börjar vi med att sätta en sån här sten. Bam! Perfekt! Och då är det bara börja på och hugga mer sten. Boopidoopida. Dappidoopidi. Jag tänker mig då att vi bygger en trappa hela vägen upp till toppen. Och på toppen, det är där jag ska... Det kanske inte är så stort där uppe, jag vet inte. Men vi får börja där i alla fall. Oh, där är någon som har byggt också. Uppe på toppen. Jag spelar offline det här spelläget. Det går att spela online också. Men vi börjar offline, precis som jag sa i förra avsnittet. Ska vi se hur mycket... Upps, det där är... Okej. Nu har vi, behöver lite för mycket grejer också. Så vi behöver crafta. Vi craftar två stycken. Perfekt. Då har vi alltså byggt vår första trappa. Och vi ska börja med att sätta dem här. Jag tänkte att vi ska ha två bredvid varandra här. Tillverka en till. Så att man snyggt. Jag tänker ha en bred gång upp. Och sen kommer det fortsätta upp till den där toppen där uppe. Kommer bygga trappor hela vägen. Och sen får vi se hur det ser ut där uppe på toppen. Jag tror att det här kommer bli skitbra. Jag tror att det kommer bli riktigt bra. Okej, då tar vi och sätter dit en till sådär. Vi behöver även bygga flera platåer. Kan man... Jag tror vi måste sätta dem sådär då. Precis. Så tar vi och... vi ska ha en snyggt... Vi ska även ha ett snyggt litet staket här. Och jag tänkte att vi skulle pimpa med... man kan ju bygga... Man kan bygga sådana här facklor och sätta upp. Nu är det inte just den där. Man kan sätta facklor på väggarna så att det kommer att lysa upp fint på nätterna. Det kommer bli skitbra det här. Okej, eftersom att våran matsituation inte är den bästa så ska vi ta och bygga en liten campfire här så att vi kan göra mat. Så där har vi det. Vi behöver ved, så det lägger vi in. Och då antar jag att du... Ah, då kan vi slå på den! Nice! Då ska vi bara slå av den här igen. Då slår vi av elden. Boom.
Då ska vi lägga in kött. Och vi har ju inget kött. Utan vi måste skaffa det nu. Men vart hittar vi någonting som vi kan döda? Utan att riskera att bli dödade själva. Jag skulle vilja heta de här små sköldpaddorna. Kommer du ihåg det förra avsnittet? De här små söta sköldpaddorna som... Där borta har en hare. Där borta har en elaking. Där har också en hare. De små sköldpaddorna var ju väldigt lätta att döda. Och de... vi får inget kött från hararna. Måste du ta och döda en sån där jävel? Ska jag våga det? Jag har inte provat den ju. Jag ska prova det. Nu dödar du en. Nu dödar du en! YOLO! Ta bort mig! Jag är naken! Yes! Oh, jag trodde inte jag skulle klara det. Okej. Fick vi något kött? Fick vi något? Fyra kött fick vi. Perfekt. Jag är naken igen. Jag är naken igen. Men det gör ingenting. Vi kommer att bli mätta för dagen i alla fall. Så där mina kära vänner, då har jag fått i mig lite kött också, så nu ser ni, nu är jag inte så jättehungrig än, eller jag är proppmätt rättare sagt. Alltså, dels så när man springer ut naken, det kanske inte ser så roligt ut för andra, för vissa kanske gillar att man är naken, men dels så har man ju sämre skydd när man är naken, så jag behöver ta och skaffa lite bättre kläder också. Men en sak i taget, jag ska fixa ordning lite fina stenar här så blir det där jättebra tror jag. Då bygger vi en trappa. Och den trappan då ska vi ta här och gå upp ett steg till. Boom, kommer jag säga. Boom, boom, boom. Där hade jag tänkt. Nej, vänta. Nej! Ni såg hur jag hade den va? Där! Precis så vill jag ha den. Exakt så vill jag ha den. Och egentligen vill jag ha en bredvid också, men det gick inte att sätta ut den rackaren. Nu gick det tydligen, okej. Vi tar och bygger en trappa till. Det här kommer bli så jäkla bra. Och sen just med den här att vi kan sätta en liten vägg här på sidan också. Det tror jag kommer bli skitbra. Men vet ni vad? Jag kommer avrunda det här spelet nu. Och jag vill tacka så jättemycket för alla som har gett så positiv feedback på första delen av Conan. Det är jättekul och jag tycker det är superkul. Det är mycket att hålla reda på och jag är väldigt noobig i början. Men så får det vara tycker jag. Ska vi se om vi kan sätta ut den andra också innan vi säger hej då bara. Borde jag kunna göra på något vis. Tycker det är lite där. Perfekt. Ha det så jättebra nu. Så ses vi som vanligt nästa gång. Ta hand om er nu och tjing tjong!